Och det busståget som nu kommer in från Värnamohållet och avgår mot Torup klockan 9.09. Vi hälsar Svenska Motorvagnsklubben och deras tåg som medverkar med tågdagarna. Välkomna in! Om 5 minuter ungefär avgår SJ-bussen mot våra stenar. Alldeles bakom informationsfältet här. SJ-bussen, den rödfärsa eller rödvita.
vagnar och slår ut ur vagnarna. Vi får göra ett litet kort stopp. Vi måste nämligen fylla på lite mer kylarvatten i bussen. Okej. Ja, det är inte skratta åt. Det är alltså rekord i juli i september månad. Och jag vet inte om det är så här, om röstbussen har gått ur i växeln, om det är så att det faktiskt är så att det har spårbitar ökat på grund av värmen. Kan man så?